välkomna hit. Det är jag som är Kia och det här är min kanal här på YouTube där jag pratar om stickning, spinning och annat hantverkande. Idag sitter jag uppe i mitt lilla garnrum, min lilla vrå här i vårat hus på andra våningen. Och jag tänkte att jag ska spela in ett litet avsnitt här om Maja Karlsson. Som de flesta här i det svenska stick-communityt vet så har ju Maja Karlsson släppt en ny bok här under hösten. Det är några veckor sedan nu och denna gången så heter boken Koftor. Och jag har haft turen att få ett recensionsexemplar här så att jag tänkte att det kunde vara trevligt att gå igenom den här boken. Jag tänkte också lite snabbt bara visa er vilka böcker Maja har gett ut förut. För att det här är ju inte Majas första bok. Tillsammans med den här fantastiska boken med olika koftor i. Och jag som är en kreativ person som tycker om att experimentera själv. Och jag tycker om att göra saker och ting på mitt sätt. Jag tycker ändå att det är väldigt, väldigt inspirerande med en sån här fantastisk bok. Där bilderna tar oss med till ett underbart Dalarna. Det känns ju som att kliva in i vilken Carl Larsson målning som helst det här. Helt fantastiskt måste jag säga. Och de flesta utav Majas bilder är ju så här drömska och trollska. Jättefint. När jag fick den här boken så kastade jag mig över den och kikade naturligtvis för att se vad finns det för koftor i den här boken. Och det finns så många. Det finns med nedhasade axlar, den här raka modellen. Det finns raglantröjor, det finns oktröjor, det finns i tjocka garner, det finns i tunna garner. Det finns med mönster, det finns enfärgat. Jag skulle säga att Maja har lyckats att få ihop allt i en bok här. Det finns med spets, alltså det finns allt att välja på i den här boken. Och samtidigt som hon då släpper den här boken så går hon också ut med att hon vill starta en koftklubb i samarbete med Storytel. Alltså för mig låter det här som en dröm, jätteroligt. Och de har startat med att läsa eller lyssna på den första boken nu. Kvinna sedd bakifrån heter den. Nu kommer jag inte ihåg författaren, jag skriver det här. Men det kommer att komma 4 böcker under, alltså nu skrev hon oktober, men för mig känns det lite kort. Jag tänker att jag kommer att ta med mig den här koftan och böckerna vidare in i både november och december antagligen. Det är ju inte rimligt att varken läsa 4 böcker samtidigt som man stickar en kofta på så kort tid. Men tanken är så fantastiskt fin och hon kommer att rekommendera 4 olika böcker som vi kan lyssna på Storytel. Och sticka oss en kofta ifrån den här boken då, Koftor. Jag har bestämt mig för en kofta som jag ska sticka. Och jag var jättesugen på den. När jag satt här och bläddrade så var det ju jättemånga koftor som fångade mitt öga. Och jag blev så sugen. Det här är en jättefin enkel vardagskofta tycker jag. Det här är med en varken nedhasad axel utan det är en sån här så som man hade när man sydde ihop sina delar för. Med en liten inskuren modell vid armen där. Jättefin. Lätt loopy. Det finns någon väst. Det finns massa olika jättefina koftor. Den jag fastnade för det var faktiskt fasters kofta. Och jag ska läsa för er tänkte jag vad Maja har skrivit om fasters kofta. Det finns ett foto från min faster Anitas barndom där hon är på utflykt tillsammans med 2 andra barn och i bakgrunden tonar Stripa Gruvas lave upp sig. Anita har en rutig kofta på sig och den fångade mitt intresse så fort jag såg den. Jag lekte med det enkla rutmönstret och skapade en egen variant.
En klassisk modell som kan stickas antingen midjekort som på bilden eller normallång för den som trivs bäst i det. Som en extra liten bonus kan du även sticka in dina initialer eller ett årtal på ärmarna om du vill. Det är bara att rita in de bokstäver eller det årtal som du önskar med hjälp av ifyllningsdiagrammet och alfabetet på sidan 165. Så att Maja bidrar ju här då med ett helt alfabet på slutet här. Jag bara visar lite snabbt så att vi ska inte ge bort någonting som hon har arbetat med här. Men det kommer jag definitivt att göra på min kofta. Men jag ska visa er fasters kofta här. Så ser den ut. Som ni vet så har jag ju ett garnlager att ta ett litet dopp i om man vill. Det är garn både högt och lågt i det här rummet. Nu ser det ut som att jag sitter i en jättefin liten del här. Men runt omkring mig, högt och lågt, så är det garn överallt. Så att jag vill inte köpa något nytt garn. Den här koftan stickas i Järbo tvåtrådig ull. Och jag har varit inne i mitt lilla garnlager här i mitt lilla skåp och hittat. Det var så spännande för att jag hittade faktiskt ett garn som jag hade glömt bort att jag hade. Då har man mycket garn, tänker jag. Det var många år sedan som jag köpte en koftkvantitet utav Luna by Permin, en brun. Och den är lite tweedig, den här Luna by Permin. Det är ju ett återvunnet garn. Jättefint känns det. Recycled wool. Och jag tänker att det här ska bli min bottenfärg. Så det kommer att bli en brun kofta. Och jag har också jag vet inte hur många jag har. Jag har rätt så många utav den här Baby Merino från Adlibris. I ljusgrå. Så det kommer att bli en brun kofta med ljusgråa kontrastfärger till den här. Och det tror jag kommer bli jättefint. Och jag saknar faktiskt, av alla mina 100 tröjor som jag har stickat, så kan jag inte minnas att jag har en brun kofta faktiskt. Så att det kommer att bli jätteroligt. Jag har redan börjat att lyssna på den första boken, Kvinna sedd bakifrån, och jätteintressant att följa det här. Den här Ida som det handlar om, hon växer upp tillsammans med en mamma som har en psykisk sjukdom, så att hon får vara med om en hel del, hon blir utsatt för en hel del psykisk stress och press kan man väl säga hemifrån. Och sen hur hon då liksom får lämna den här världen. Försvinna ut i Europa tillsammans med den här konstnären då som hon gifter sig med. Väldigt, väldigt intressant. Jag lyssnar och lyssnar och lyssnar. Och jag älskar ju att lyssna på ljudböcker när jag spinner. Tycker jag är jätteroligt. Men i alla fall, den här koftklubben fångade mitt intresse. Det var nog det egentligen som fick mig att tippa över och bestämma mig för att jag ska vara med. Och jag ska hitta en kofta i den här boken som jag ska lägga upp och börja sticka på. Och det blir då faster Anitas fasterskofta. Ska bli jätteroligt. Det här är ju då den senaste utav Majas böcker. Men jag tänkte att jag skulle bara lite snabbt visa er vilka böcker som Maja har gjort sen innan. Och den första boken som jag köpte för många, många år sedan. Det här var, ska vi se om det står kanske här i vilket år det är ifrån. För jag köpte den här innan jag började spela in min podd. Ska vi se, vart kan det stå tror du? Här längst bak. 2016 är den här boken ifrån. Och jag vet att jag blev så förälskad i knästrumporna. Och även här har ju Maja alla sina fina, fina bilder. Den här koftan vill jag minnas att jag var sugen på. Den är ju fantastiskt fin. Här finns en skatt att gå tillbaka till i de här böckerna. Knästrumpor, och här har vi det här klassiska XOXO-mönstret som är så roligt att sticka. Här är en jättefin halskrage. En klassisk tröja med nerkasade ärmar.
Jag tror att de här tre äldre utav Majas böcker finns översatta till engelska. Och det är ju jätteroligt. Hon kommer säkert att översätta den här koftan också. Men jag vet inte om det är gjort riktigt ännu. Här är både tofflor och handledsvärmare och en fin mössa. Här har vi ju faktiskt ett par sådana här klassiska, lite sockor eller tofflor stickade i lite grövre garn. De var ju jättefina, det visste inte jag. Det hade jag glömt bort att jag hade i den här boken. Här är ett par benvärmare med knappar. Himla rolig idé. Jättefina. Vi behöver gå tillbaka lite oftare också och titta på det vi har i våran våra bokskatt. Det hon också har, som jag tyckte var väldigt roligt, det var ju att hon hade letat upp mönster ifrån de olika landskapen i Sverige. Och har med som ett litet mönsterbibliotek här längst bak. Jätteroligt. Jag vet att jag gjorde mig en gul och vit kaul. Mönstrad i ett, nu ska vi se här vilket mönster det var som jag valde. Jag tror det var det här. 2016 kom Majas första bok ut. Mig veteligen, du kanske har gjort flera böcker Maja som jag inte vet om. Men väldigt, väldigt rolig. Och den här knästrumporna på framsidan här är ju helt fantastiskt roliga. Det är bara att inspireras ifrån mönsterbiblioteket där bak och hitta på någonting eget. Ett par år senare skulle jag nu gissa då, ska jag genast titta här bak vad vi har för år på den här. 2018, ja precis. Och i den här boken tycker jag att Maja har funnit sin stil. Den som vi nu känner lite mera som Majas stil. Det här lite trollska, fina, känns som det är sagoland. Och här har hon ju då 35 vantar och halvvantar, olika mönster. Och det är ju samma sak här, att det finns enfärgat, flerfärgat, olika mönster. Och om du är som jag så tycker du kanske att det är roligt att experimentera lite själv. Så du plockar stickfastheter, garner utav det du har, använder dig utav mönster och gör någonting eget utav det. Jätteroligt. En sån här bild till exempel kan ju inspirera mig jättemycket till både broderier och till lapptäcken och till alltså stickning. Överhuvudtaget en sån här bild med både färger och det här med rutmönster och så. Väldigt inspirerande måste jag säga. Det är jätteroligt att gå tillbaka och sitta och titta. Och titta här, vad jag ser, är det nu då, kolla här, här sitter en kvinna med en kofta. Och här sitter en kvinna med en kofta. Kan det vara samma? Ja, väldigt, väldigt fint i alla fall och bläddra i. Så 35 olika vantar. Och denna boken finns ju översatt både till engelska och till svenska. Jättefin. 2020 då skulle jag ju gissa. För det verkar ju som att det är 2016, 2018, 2020 och 2022. Så kommer ju då Maja med 35 sockor. Och det var ju jätteroligt. Det här är ju i en tid också när poddarna har slagit igenom väldigt mycket i Sverige. Och var och varannan poddare stickar sockor ifrån den här sockboken. Väldigt, väldigt roligt. 2020 var också året när jag hade Freesock 2020 på YouTube. Så att det var ett riktigt sockår 2020 måste jag säga. Och här har jag faktiskt tyvärr inte stickat någonting. Men jag kommer att sticka ur den här boken, det är jag helt säker på. För att samma sak här så är det ju helt fantastiska miljöer som Maja visar upp i sina bilder. Här sitter Maja själv i skogen och stickar ett par strumpor förstås. Och det känner vi igen oss i.
att man ofta gör. Och strumpor är ju ett sånt bra litet projekt som man kan plocka med sig och tar inte så stor plats i väskan. Och ut i skogen eller upp till sjön eller hitta på, gör något. Här är ju fantastiskt fina bilder också. Ja, det var roligt att jag plockade fram de här böckerna och tittade i dem. För att jag blir jätteinspirerad. Jag är inne i en period nu när jag blir inspirerad av allting och vill göra allting. Så att det känns väldigt, väldigt roligt. Ibland kommer man in i svackor när man inte riktigt vet vad man ska göra. Och man har ingen riktig plan så där. Men det här känns ju fantastiskt skönt. Att känna att man har inspiration igen och vill massa. Ja, väldigt, väldigt fin bok också, sockboken. Så att nu vet jag inte om det kommer att bli 35 mössor nästa gång nu de, som Maja släpper. Nu har hon gjort svenska mönster, hon har gjort vantar och hon har gjort sockor och nu koftor. Så att lite sjalar kanske, sjalar eller mössor. Det ska vi gissa på vad vi tror. Men hur har ni tänkt er med det här? Ska ni vara med på Maja Karlssons den här koftklubben? Ni kanske redan är med och är igång. Jag är lite sen, jag vet det. Men det är ju så med livet att man får ta det när det finns tillfälle. Och jag känner mig inte jättestressad över att jag måste liksom göra det här i oktober. Utan jag tycker bara att den här tanken att man lyssnar på gemensamma böcker. Jag har varit med i bokklubbar och sånt här förr i världen genom biblioteket. Och jag tycker om den här tanken att man läser en bok tillsammans och diskuterar den och så. Det har jag ju saknat lite grann sedan jag började sticka. Men tack vare Storytel och ljudböckerna så kan man ju lyssna på ljudböcker då. Och det tycker jag är väldigt, väldigt trevligt. Ägnar jag mig mycket åt. Jag hoppas att ni tyckte att det här var lite roligt och ni kanske själva nu blev inspirerade kanske att köpa den nya koftboken om ni inte har gjort det. Kanske att plocka fram någon utav Majas gamla böcker och sticka någonting utav det. Det är sådär omedelbart nu vart sugen på oss, förutom att lägga upp koftan naturligtvis. Det var ju ett par tofflor. Jag var precis och rotade i min lilla, jag har en liten sån här svepask, en rund svepask där jag har mina lite tjockare sockgarner. Jag har inte sådär jättemycket men jag har lite tjockare sockgarner där. Så att jag ska nog titta där om inte jag kan sticka mig ett par tofflor ifrån den här första boken där. Det fanns också, vet jag, ett par tofflor. Jajamän, det finns ett par tofflor i den här sockboken också. Men jag varit lite sugen på att sticka de här med den här stjärnan på ifrån den första boken. Tusen tack Maja för att jag fick möjligheten att recensera din nya bok och jag tog då tillfället i akt att plocka fram dina gamla böcker också. Maja Karlsson är ju nu designchef på Järbo och gör ju ett fantastiskt arbete tillsammans med Madde. Väldigt, väldigt roligt att följa hur de håller på att utveckla Järbo nu. Känns jätteroligt. Men Maja Karlsson, koftor, det här är ju någonting du gör utanför Järbo. Så att jätteroligt att få en chans att recensera den här boken. Och tusen, tusen tack till er som har tittat på det här. Och kommentera jättegärna om du tänker vara med och sticka någonting ur den här. Och lyssna på de här ljudböckerna tillsammans. Och nu ska jag i alla fall sätta igång och nysta upp ett par av de här härvorna så att jag kan komma igång och sen ska jag lägga upp och se. Jag hoppas att jag får stickfasthet och så. Jag chansar på att jag får det och skulle det inte bli exakt. Jo, det kommer det bli. Det kommer bli jättebra. Självklart kommer det gå bra. Vi ses snart i en riktig podd. Jag ville bara göra ett litet specialavsnitt här till de här böckerna. Ha det så bra. Hej då.